lite impro. Hej, hej Ester. Hej. Ja, nu är det så här att det är mycket som händer i Malmö den här veckan. Det är mästerskap, i VM, det är guldmedaljer. Så vi tänkte, vi kanske ska sjunga något sportsligt den här veckan. Vad tycker att vi ska sjunga om då? Patrik Sjöberg. Patrik Sjöberg. Ja. Svensk höjdhoppsmästare. Ja. 2,42. Mm. Det vet vi. Hårig. Göteborgare, vi älskar ju honom. Och han, Patrik, du älskar ju oss i Madridteatern. Du följer oss på Twitter. Den här är till dig. Hej. All right. Oh, righty, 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 righty. Ända sedan jag var liten har jag tittat på sport. Jag älskar när de springer och jag är så lång, alla andra vänner är korta. Speciellt höjdhopp har jag slöjat in på. Åh, när de springer fram där, jag vill hoppa 2,42. Åh, oh, righty, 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 righty. Ja, det var min målsättning. Ja, och det blev sant. För jag tränade i flera år, ja, som en trabant. Jag tränade och slet, och sen så gick det in 2,42. Och jag tänkte, yes, win! Åh, righty, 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 righty. Sen kom den där jävla Sotomayor. Och vad var han? Ja, från Kuba, vad fan är det? Nej, inte alls en riktig man. Men han tog mitt rekord. Och jag gick ju ner. Jag åkte till Brasilien. Sverige aldrig mer. Åh, righty, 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 righty. Det höll på att gå riktigt illa för mig. Jag klarar ingenting. Nej, inte ens en golfbana. Ge mig kokain. Men efter den incidenten så kom jag ju tillbaks. Nu ska jag ta tag i allt igen. Och bara rilla, la, la, la.